jag försöker förmedla ut vid varje besök till kollegorna, framförallt i början, att det här är någonting vi aldrig kommer förmodligen vara med om igen. Det här är någonting som är jättestort både för Securitas men i hela Sverige och runt om i Europa. Så att man ska faktiskt slå sig på bröstet lite grann och fan, tycka rent ut sagt, shit, för det här har vi gjort bra. Personalen har ju tagit ett väldigt stort ansvar och ställt upp jättemycket och verkligen kommit hit och knackat på dörren och sagt att de kan arbeta frivilligt för att verkligen hjälpa till. För att det är ju det här att man känner att man bidrar. Det var nog en jobbig omställning. Jag tror inte att någon av våra kollegor har varit förberedda på detta i någon större mån och se det de såg. När barn far illa så det berör ju en. Det gör det. Och framförallt sen man blir förälder. Där fanns en pappa som hade kommit till Sverige för ett tag sedan och återförenade med sin dotter och sin son och sin fru. Där sonen inte kom ihåg sin pappa. Det är också sådana grejer man bär med sig. Så att absolut så berör den. Det är klart. Det här priset går definitivt till våra arbetare, medarbetare och kollegor. Det är de som har gjort allt grovgörat och det är de som fortsätter göra grovgörat. Så det är deras pris.